Jag heter Wilhelm Wallqvist och är enhetsansvarig överläkare på covid-IVA här i Lund. Jag tänkte att jag skulle prata lite grann om hur det är att jobba inne på covid-IVA. Och det första som jag vill göra och vara väldigt, väldigt tydlig med det här, det är att det här är inte jättedramatiskt. Att jobba inne på covid-IVA är i princip som att jobba på en stor intensivvårdssal. Den största skillnaden är att vi har många patienter samlade på samma ställe. När ni tänker på covid-IVA och tänker på arbetet där, så har ni säkert sett mängder av bilder kablas ut från hela världen. Folk springer runt med någonting som ser ut som stora rymddräkter. Det är andningsskydd av olika former, det är visir och liknande. Och ja, det har vi naturligtvis här. Men vi måste komma ihåg det vad det gäller covid, att även om det är en ny sjukdom, vi har sannolikt inte jättehög immunitet mot den runt omkring i samhället, så är det inte okänt för oss hur smittmekanismen går till. Det är företrädesvis droppsmitta och kontaktsmitta vi pratar om. Och det vet vi mycket väl hur vi ska skyddas mot. Det är de sakerna som vi gör varje dag när vi jobbar med patienter. Vi ser till att vi håller en jättebra handhygien, därför att den stora risken för att sprida smitta antingen till oss själva eller till andra patienter är att vi är på patienterna med våra händer, handskar eller inte, får smitta därpå och sen sprider upp till vårt eget ansikte eller till en annan patient när vi är på dem. Så grunden vad det gäller hygien för att jobba inne på covid-IVA är fortfarande att man håller en god handhygien och god hygien runt omkring och ser till att inte sprida smitta. Sen har vi alltid visir på oss för att täcka hela ansiktet. Och det är ju för att vi ska undvika all form av stänk som kommer upp mot våra slemhinnor. Virus smittar ju via slemhinnorna i första hand. Det är inte farligt att få virus på händerna så länge man får bort det sen. Det farliga är ju att sprida det vidare. Så att visiret är jättebra att ha. Nästa sak som är bra att ha, som vi tror skyddar oss där inne, men där man kan säga att vi är inte säkra på om i vilken utsträckning det verkligen behövs, men det är ju ett andningsskydd. Och då finns det ju mängder av olika masker att titta på och så. Allt ifrån de lite enklare som egentligen bara skyddar mot stänk. De behövs inte riktigt eftersom vi har ju visiret som går hela vägen ner. Och sen har vi de som skyddar mot aerosoler. Alltså de som är så täta att de inte släpper igenom någonting även om det kommer ut och flyger runt lite grann in i luften. Och de finns det två stycken varianter av. Det finns de som heter FFP2 och det finns de som heter FFP3. Ska man nu vara lite teknisk i det här då? Och titta på vad är då skillnaden mellan en två och en trea? Jo, det är det att om man utsätter ett sånt här munskydd för partiklar i virusstorlek, så tar FFP2an, den garanterar att 94% av alla partiklar som har skickats mot det här filtret kommer att stanna kvar på filtret och så går de inte igenom. Medan trean då garanterar man att 99% av alla partiklar som kastas emot det här filtret, de kommer att stanna kvar i det och inte gå igenom. Så att trean är då lite tätare än vad tvåan är. För att man ska liksom kunna använda den skillnaden, så är det ju extremt viktigt att man har helt tätt hela vägen runt. Och det vet vi ju att den tätheten, den är inte alltid så lätt att uppnå, framförallt inte om man har lite skäggstubb eller liknande. Då kan det glida in lite på sidan av. Trots det så har man faktiskt inte sett någon skillnad runt omkring i världen vad det gäller smittincidens när man har de här två olika skydden. Och förmodligen beror det på att den här möjliga, den teoretiska lilla ökningen av aerosoler som man kan komma in innanför munskyddet, oavsett om det går igenom som någon enstaka procent eller om det går in på sidan, är så liten så att det inte utgör någon smittorisk. När det gäller sjukvårdspersonal runt omkring i världen, så finns det ju en hel del rapporter om att sjukhuspersonal har blivit smittad. Och det är såklart en risk att man blir det. Det är även en risk att man blir det nere på pressbyrån. Och ser man på den sjukvårdspersonalen som har blivit smittad, så är det företrädesvis folk som jobbar på äldreboenden eller på vårdcentraler och liknande som har drabbats av det här.
Inne på IVA så har vi den enorma fördelen att nästan alla patienter ligger i respirator, vilket innebär att all luft från patienten som då är potentiellt smittspridande går genom tuben ut via ett virusfilter som är lika tätt som det här FFP3, det vill säga som tar bort i princip alla virus innan den luften går vidare någonstans. Så att vi har väldigt, väldigt lite aerosoler. Och sen så efter det så har ju då vi våra visir som skyddar, är ju faktiskt ogenomträngliga mot allting som kommer emot oss. Och så har vi våra munskydd efteråt. Jag känner mig fullständigt trygg inne på covid-IVA med den utrustningen som vi har. Och jag har stått där inne i princip, eller jag har varit där varje dag nu i 2 veckors tid. Och det finns flera som har varit där inne från början. Och vi har ingen som har fått något smittsymptom. Och det är samma rapporter som vi ser ifrån våra kollegor runt omkring. Att vi verkar inte ha högre risk för smitta inne på IVA än vad vi har runt omkring i samhället i övrigt. När det gäller rockarna sen så kan man säga att det finns, vi har som regel långärmade rockar. Man får välja själv om man vill ha dem hela vägen ut eller om man vill kavla upp dem till armbågen. Återigen, virus smittar inte via huden. Det underlättar ju att sprita underarmarna om man inte har en rock där. Så att om man har rocken så får man vara lite mer noggrann när man går mellan patienterna. Annars är arbetet inne på covid-IVA oerhört likt. Man går in där på morgonen, man arbetar med sina patienter. Just nu så har vi bra täckning med personal eftersom vi inte har så jättemånga patienter. Just nu är det 5 stycken inneliggande här på covid-IVA. Vi har den vanliga utrustningen, det är bara att vi har bestämt oss att den utrustningen rullar inte fram och tillbaka. Så vad det gäller våra akutvagnar, ultraljudsapparater, röntgenapparater och så finns de där inne på covid-IVA. Så att vi rullar inte ut dem och sprider smitta utanför. Vi rondar, vi ger läkemedel, vi agerar precis som vi gör vid vanliga patienter. Med det syftet att vi ska bedriva god intensivvård för att vi ska ta de här patienterna igenom den här svåra episoden som de har hamnat i. Covid-IVA-patienter har ju mestadels lungsvikt och den kommer jag prata om en liten stund om. De har långa vårdtider. Det är en hel del vändningar som jag också ska prata mer om senare där man ska vända över patienterna från rygg till bukläge. Vilket går väldigt, väldigt smidigt. Häromdagen så vände vi 3 patienter på 25 minuter. Och det är inte så att vi klockar oss för att vi vill försöka vara snabbare och snabbare. Men det säger någonting om att vi har fått till ett bra arbetssätt. Det är väldigt trevligt att vara inne på covid-IVA ska sägas också. De som jag har pratat med där och det känns verkligen de här veckorna. Så vi har en bra stämning, vi samarbetar, vi gör allting så gott vi kan för att det ska bli bra för patienterna. Och jag är oerhört glada att ni kan komma och hjälpa oss där inne om det blir fler patienter. För det kommer behövas händer och tillsammans så kan vi göra väldigt, väldigt mycket bra för de här patienterna. Så att de ska komma över en svår sjukdomsepisod och komma hem igen.